Vänta där uppe. Max, vänta där. In till kanten. Jag älskar mina barn. Men. Mat! Tappar den i golvet. I och med att vi bor i Belgien. Vad har jag sagt det nu? Hej! Välkomna till min YouTube-kanal. Det känns helt sjukt att säga. Jag vet knappt vad YouTube-kanal är. Jag heter Karin da Silva och... Ja, ni ska liksom få följa med i mitt liv. Det här i mitt liv. Barn som skriker konstant. Vad är skillnaden på YouTube-kanal och vlogg? Vlogga som proffs. Jag pratar in i kameran och tittar ofta skillnaden. Okej, här har jag till en massa att lära. Kreativ strategi, utbildning och kurser. Skapa en YouTube-kanal eller plattform. Ja, det är... Fixa på YouTube, börja vlogga på YouTube. Det är väl... Fan, det är en hel vetenskap här. Okej. Okay. Vet inte riktigt om jag blir klokare, men jag antar att en vlogg är väl... man gör en vlogg på sin YouTube-kanal. Hooray! Kan det vara så? Sjukt, när jag tänker YouTuber så tänker jag en 16-årig fräs tjej med neongula tights och ett coolt pannband. Har man pannband? Men det är ju inte jag. Jag är ju en 36-årig mamma som bor i Belgien. Men det kan vara roligt att följa också. Hej. Du är så naturlig framför kameran. Här är min älskade man Niklas. Varsågod. Här har vi Leia. Leia! Tanten, 11 år. Och sen har vi Richie. Hej! Han är 1 år. Wow! Här har vi Theo. 7 år, fyller 8 i augusti. Och där är Max. Fyller 4 år. Nej, det är han inte alls det. Han är 4 år, fyller 5 år i oktober. Och om ni undrar varför jag pratar franska så är det för att vi bor i Belgien. Av alla ställen. I Waterloo. Heter det? Ligger lite utanför Bryssel. Vi flyttade hit för 1,5 år sedan. För Niklas fick jobb här som transportattaché. Så han sitter i Europeiska ministerrådet. Så är det? Ja, fick tummen upp. Perfekt. Vilken familj jag har. Här i Waterloo där vi bor. Här finns allt man behöver. Det vill säga mataffärer och klädaffärer och skoaffärer. Finns också. Men det finns också det här. Bara underbar natur och vi bor väldigt nära skogen. Så vi har liksom allt här. Trivs väldigt bra. Och hundarna trivs väldigt bra också. Så här ser det ut som vi hyr. Hej Richie! Hej! Richie, kom då! Ingen lyssnar på mig, som vanligt. Så här ska vi bo i 2,5 år till. Vi tar en liten house tour någon dag. Helt normalt. I see them rolling, facing, I see them rolling, raising. Är jag pinsam? Jättepinsam. Story of my life. Ska vi leka kurra gömma? Ja. Ja. Korv kurra gömma. Och när du har räknat så ska jag säga korven! Okej. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. En sak kan jag berätta om mig själv. Jag älskar mina barn. Men. Jag tycker det är ganska tråkigt att leka alltså. Där ser jag någon. Ja, förutom att jobba och laga mat och sånt så består mestadels mina dagar utav att skrika. Richie, kom! Niklas, har du en bajspåse? Vänta där uppe! Max, vänta där! In till kanten! Bil! App. Ta bort den, det är farligt. Max, ta upp jackan från golvet, tack! Nej, inte den, Richie. Maten är klar! Nu är det mat! Maten är klar! Okay. Hallå, mat! Mat! Ja, här sitter jag och jobbar på dagarna. Här är även min lilla poddstudio med mick och allting. Innan pandemin så gjorde jag jättemycket
konferensierjobb och moderatjobb och sånt där. Men allt sånt har ju blivit inställt tyvärr, vilket är supertråkigt. Saknar att stå på scen jättemycket. Men en sak var tur att jag hann göra innan allting stängde ner. Och det var Bäst i test. Det gjorde jag, spelade jag in för ett år sedan ungefär. Hösten 2019. Och det är, ja men det är typ det roligaste jag har gjort hela mitt liv. Allting började ju egentligen, allting började med min karriär. Började 2006, då jag gjorde min första säsong i Let's Dance. Och det är nog där de flesta känner igen mig. Även om det var typ 15 år sedan jag var med. Ah! 15 år sedan! Gammal är jag! Let's Dance har jag väldigt mycket att tacka. Framförallt så var det ju där min liksom fick in en fot i tv. Trots att jag gjorde tv när jag var väldigt ung. Bland annat var jag bakgrundsdansare i Småstjärnorna. Det var väldigt länge sedan. Men det är också tack vare Let's Dance som jag sitter här. Det är tack vare min första danspartner Viktor Åkerblom som jag träffade min man Niklas. Men jag kan ju faktiskt jobba väldigt mycket hemifrån. För dels så har jag en podcast som heter Våra sanningar med Vivi och Karin. Den kan jag spela in hemifrån. Sen håller jag ju på med Instagram. Eller håller på, säger man så. Jag jobbar med Instagram. Där har jag ett konto som heter Da Silva Karin. Får jag gärna kolla in det. Och då kan det ju se ut, ja, typ så här när jag jobbar. So I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream from the top of my lungs, what's going on? Shut up! Det kommer ni lära er här. Jag är ju inte fullt normal. Men det bjuder vi på. Sen så har jag ju också en blogg där jag skriver massa saker. Den får ni gärna också spana in. Finns på mobra.com. I och med att vi bor i Belgien. Hur många gånger har jag sagt det nu? Kanske fem. Så har vi lite andra regler eller rekommendationer. Eller här är det ju faktiskt regler. I Sverige är det rekommendationer. Men hur man ska förhålla sig till corona, och vi har bland annat haft lockdowns väldigt mycket. Vi har haft tre så här riktiga lockdowns. Det är väl inte helt stängt, men det är långt ifrån öppet här kan jag säga. Barnen får gå i skolan, men allt annat är typ stängt. Så det blir att man hänger mycket med familjen hemma. På gott och ont. Så det är himla tur med såna här nymodernheter, heter det så. Med all teknik som finns. Nu är jag världens mest oteknikaste. Är det ett ord? Människa som någonsin existerat. Men jag lär mig. Jag lär mig. Och vet ni vad det mest irriterande är? Jag är inte bara oteknisk. Utan jag är otroligt klumpig också. Inför det här YouTubeandet. Så införskaffade jag mig en ny kamera. Så att jag skulle kunna vlogga som ett riktigt proffs. Vad händer? Jo, jag har den här i ungefär, jag överdriver inte när jag säger 5 minuter. Tappar den i golvet trots att jag har den här remmen på handleden eftersom jag vet att jag är ganska klumpig. Den hamnar liksom på objektivet så det blir helt snett och den slutar fungera. Den bara piper. Men trots det så hoppas jag och tror verkligen att jag ska få ihop den här lilla YouTube-kanalen. Men däremot vill jag ju veta vad ni vill se. Vill ni att jag lagar mat tillsammans med er? Vill ni att jag bakar? Ska vi kanske ha någon danskurs? Vill ni att jag pratar mer om mina kläder, tänkte jag säga. Det, ja, jag är ingen fashionista. Jag är mer bekväm av mig. Ska jag köra någon sminktutorial? Någon hårtutorial? Ska jag visa er runt i Belgien hur det är att bo utomlands? Ska vi gå ut med hundarna och prata ännu mer? Ska vi ha en Q&A? Ni bestämmer. Skriv här i kommentarsfältet av vad ni vill se av i den här YouTube-kanalen. Detta ska bli så himla roligt och jag hoppas verkligen att ni kommer följa med på den här resan. Mwah!